Tjenixen! Ni får stå ut med ljuset för jag kommer att sitta en stund till. Hej! Och den var lite sur. Yoghurt med mina sista yoghurtbär. Och jag har faktiskt kunnat ta alla. Jag har inte fått slänga någon. Jätteskönt. Det blir en mini-mukbang. Jag vet inte vad jag tänkte mig, men jag tänkte att jag måste spela in. Klockan är nog närmare 2. 5 över, tror du med det? I alla fall, jag mår bra idag. Alltså faktiskt, över förväntan. Jag är väldigt förvånad. Jag tog mig för verkligen en en sovmorgon deluxe. Jag gjorde faktiskt det. 10 tror jag om det. Efter dusch. Och då kollade jag på klockan innan jag... Nej, det gjorde jag det. Kollade klockan. Ja. Nej, men jag har fortfarande problem med den som jag ska ha på mig till den här situationen här. Jämt till duschen. Jag visar den jättegärna igen. För innan var jag ju omplåstrad och den här röda grejen runt om och sånt. Om det är så att någon tycker det är skitäckligt med blod. Titta inte nu. Den är jätteblodig, den här den infarten till kopplings... situationen. Så liksom. Och jag ska skaffa en ny sån. Den är alldeles för stor. Men här är den. Den ser inte jättefräsch ut. Jag kan inte göra någonting. Men den känns nästan ingenting. Och sen här. Den är kopplad. Där går den in i mig. Och den går den här i ett kärl. Och här emellan mina bröst. Någonstans på något jävla vänster. Alltså liksom. Inte så. Jämt till hjärtat. Och detta ska bytas på tisdag. Den här plasten här runt om. Det är denna som inte får bli blöt. Denna får inte lossna liksom. Men den lossnar ju för att jag rör på mig. Jämt till situation. Så detta kan jag inte göra någonting åt. Men den sitter jättebra. Denna sitter faktiskt riktigt bra. Faktiskt. Men jag har denna på för att. Jag ska ju ha linne på mig sen. Jag försökte tejpa den med sån, med den fasta inte. Så jag måste ha en storlek mindre nu när jag är på varcentralen på tisdag. Så, och då ska de byta den plasten runt om. Jag tänkte faktiskt köpa egna själv såna, faktiskt. Så jag kan... byta dem. För jag vill få om. Jag vet inte hur den blir efter tisdagen. Jag har ingen aning. Om den blir lika blodig igen. Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte varför den har blivit så blodig. Känner inte av den. Det är bara. Klistret jag känner av ibland. När jag gör någonting. Så att, den rättar väl tisse eller någonting. Men den till duschen är för jävlig. Den är bra när den är på. Men det är svårt att få på här och runt. Den är jättejobbig. Men jag blir inte varm under den. Jag blir inte svettig. Så det är också jätteskönt. Verkligen. Så. Ja. Åh, vad gott det var att äta. Jag har lätts förligt vid 11:15. Men jag satt ingen tid så jag fick chansen med att jag skulle äta nu vid 2. Men jag känner inte. Min trötthet är på grund av situationen i helhet.
Jag är inte extra trött. Det är jag inte. Inte vad jag tror i alla fall. Sen vet jag faktiskt inte. Men i alla fall så... Men ja, nej, men jag känner ändå att jag mår bra idag. Men sen imorgon så kanske det eskalerar helt och hållet. Jag har ingen aning. Ingen aning alls. Men jag ska faktiskt få strålbehandling. Det visste inte jag. Jag har inte pratat om någonting om. De har ju bara pratat om denna situationen. Och det ska jag göra när jag är i Lund. I 3 veckor varenda dag. Varenda dag i 3 veckor. Och däremellan så skulle jag få antikroppar var 3:e vecka. Så jag ska åka tillbaka hit här. Så under den perioden med strålbehandlingen ska jag bo hos mamma. För jag pendlar så fram och tillbaka varenda dag. Det kommer jag inte åka i 3 veckor. Jag kanske, det beror på när jag ska få strålbehandlingen på måndagen. Få sova någon helg här kanske. Mellan helgen. Den är kanske tuffast. Den är kanske tuffast. Men om jag får strålbehandling. Ja. Det var så att jag kunde bli på sjukhuset. Eller är faktiskt. Eller jag frågade om det fanns. De här var sjukhushotell. För ibland så kan jag känna liksom. Jag behöver min egen tid. Och det kan vara skönt att vara ifrån mamma. Alltså faktiskt. Slutet på veckan eller någonting. Om man nu kan boka in sig så. Överlag. Bara för vara själv. Jag har ju mina rutiner. Jag kanske mår jättedåligt och känner bara för att vara själv. Och gnälla och gråta. Bara för att vara liksom. Och få samtal med min kurator när jag är på plats. Jag kan inte tänka mig för cellbehandling när jag får strålbehandling. Det är ju då är det något som är fel. Men då är det ju antikroppar när jag får var 3:e vecka jämt till den situationen. Då kanske jag kan få prata med kuratorn också. Jämt till den situationen. Och jag pratar med kuratorn nu. Och då skickar jag ut mamma. Men det är längre fram. Det är faktiskt längre fram. Jag vet inte exakt när. Men det blev väl också att. Någon dag semestern seriöst. Så jävla pisstråkigt. Men. Nu är vi. På gång. Nu är vi. I rullning. På ett helt annat sätt. För det som jag varit med om nu. De. Situationerna utöver. Jämte till min cancer. Det har varit det jobbigaste. Det är jobbigt nu också. Jag ska ju till sjukhuset. Vad är det, 6 eller 12 gånger. Per, alltså en gång i veckan. Så jag. Men jag har fått torsdagar nu. 2 torsdagar. Jag kan jämte till cellbehandlingen. Och cellbehandlingen får jag varje vecka. Och antikropparna får jag var 3:e vecka. Samband med cellbehandlingen. Så liksom. Och det får jag så i dropp. Jag kan inte ta det i benet. Cellbehandlingen, nej. Antikropparna, det kan jag inte ta i benet med spruta. Så det får jag i dropp. Så det var lugnt.
Cellbehandlingen från och med nästa vecka skulle ta en timme. Jag ångras länge. Och när jag får antikropparna så tar det en halvtimme utavlag. Så en och en halv timme. Alltså för helvete, det kan man ju stå ut med. Så mycket jag har varit på sjukhuset, det är vissa gånger en timme och mer. Alltså då är det så piss i Atlanten. Faktiskt. Jag har bjukat in frisören också jämt min peruk. Den 12. Så om 2 veckor. Så jag så att mitt hår är kvar till dess. Jag vet inte vad som hände, men det var något med mitt hår. Jag fick satt här och skrev dagbok. Så fick jag något. Jag vågar knappt inte dra i det. Det skulle ta 3 veckor innan det skulle börja lösa. Innan började ge med sig. Men då, denna behandling jag fick nu. Den är inte lika intensiv. Den har jag berättat om. En som är lite mer mjuk. Inte lite så jättekrävande och så här. Och sen var det en som var jätteintensiv. Alltså där tappar man nästan allt hår, allting och sånt här. Denna behandling jag får som är lite mjukare. Här kan jag få behålla mitt hår men det blir glesare. Och det kanske så känns lite sådär att. Det är inte riktigt jag det heller. För man är ändå van vid det håret man har. Och man är van vid jätteextremt tjockt hår. Och kommer till en situation som till exempel mig. Och det blir jättetunt. Och detta är kanske tunt för någon annan. Som har enormt tjockt hår. Alltså förstår man vad jag tänker. Så då blir det kanske. Jättekonstig situation jag är i. Liksom, kanske blir lite fläckigt i hårbotten. Och då känner jag liksom bara nej. Nej, vi kör med peruk. Av med skiten. Jag kan låta växa det ut igen om jag vågar. Det pratade jag så lite med pappa om. Att jag kanske behåller peruken. Jag kanske trivs så jäkla bra med den. Och blir en ny identitet. Jämt till min situation. Och vill börja raka mitt huvud. För jag kollar på en rakapparat. Som är på batteri. Som är lite rund. Som man liksom bara gnider. Jag rakar inte så här. Jag liksom bara roterar den jämt till. Stubben en gång i veckan som man så skulle raka sig under hakan till exempel. Här skulle jag behöva raka mig var tredje dag. Alltså detta är ju, detta får lov att fucka upp. Detta får lov att försvinna. Det är nog det jobbigaste. Och benen och underlivet faktiskt. Ja faktiskt. Det får lov att liksom high och high. Det hade varit jätteskönt. Men man vet ju inte hur. Jag har ju varit jättetrött i helhet. Och liksom dratt ut på det här med rakningen till exempel. Med benen och där nere. Alltså faktiskt, för jag liksom bara, bröstet är i vägen, det är hårt och knölet och alltså, men det har faktiskt blivit bättre sen igår. Eller bättre, alltså den här medicinen och cellgiftbehandlingen, alltså kroppen är nu, bara för att jag fick den igår, den har ju inte löpt ut ur kroppen, bara det är en medicin som håller i sig. Det måste ju vara gånger stänga en vecka nu ju. I och med att denna är inte så jätteextrem. Sen skulle jag gå över var tredje vecka. Då kanske jag får lite starkare medicin. För att det ska hålla längre. I och med att jag bara ska vara där var tredje vecka. Sen. Vad blir det? Hela april. Nästan hela april blir det ju. Med denna situationen. Och sen. In i maj. Blir det nog också 1-2 gånger in i maj.
I och med att det var 6-12 gånger. Alltså jag kommer inte ihåg, men 12 gånger är, nej men säger 6 gånger är det i alla fall. Det är jag helt hundra på. En gång i veckan. Vid slutet på mars. Slutet på april då. Ja, men jag är inte helt ute och cyklar. Jag är inte det. Så in i maj, 11, tredje vecka. Och då är det nog starkare medicin jag får. Och någonstans däremellan ska jag göra, ja, det här många grejer, för jag får skriva in det här, jag har sparat det. För kolla, både den och ultraljud, och det gör de på samma plan, samma situation. Jag vet inte exakt när vi ska göra det, om det är slutet på denna processen, strax innan vi ska börja med var tredje vecka. För att se hur cancern har tagit det helt enkelt. Om det har blivit förändring, mindre, på rätt håll. Den kommer ju inte växa, men den kan ju stå stilla också. För att växa kommer den inte att göra, för då, nu är det ju väldigt intensivt, fast det är en svagare dos jämte till situationen. Eller inte svagare dos, svagare. Ja, men det blir det väl. Ja, någonting sånt. Ja, ni förstår vad jag menar. Så, men jag skulle, ja. Och jag frågar ju om bröstet, om det, det har ju, mitt bröst har ju varit så jävla stort. Det har blivit större fram tills nu, jämfört med den här situationen. Hårt, som sagt, knölat, äckligt. Jättejobbigt, och tagit på sig kläder överlag. Så liksom, ja, nej, det har inte varit kul. Inte alls. Åh, gott var att äta. Sa jag det innan också? Det var jättegott att äta. Pratat 20 minuter. Det var väldigt gott att äta. Jag har gjort en planering på vad jag ska göra om dagarna. Och så, jag ska inte göra allting på samma dag. Det är bara en, så att inte jag tappar det. Bara sitter i soffan och bara är. Jag ska göra saker och ting lite varenda dag. Utöver vårdcentral och sjukhusbesök. De andra dagarna är det något litet. Kanske ta någon paus dagen efter jag har varit på sjukhuset. Eller på vårdcentralen till sjukhuset. Så jag vilar upp mig där lite inför. För nu när jag ska till sjukhuset på torsdag, jag ska vara där 9. Jag beställde faktiskt färdtjänst, eller nej, det gjorde jag inte. Sjuk någonting. Jag får inte in det i min hjärna. Det klingar inte i min hjärna. De hjälpte mig och mecka med det. Så jag är inskriven i deras data. Jag sa, jag hade skrivit in mitt personnummer. Och sen presenterar mig som namn naturligtvis. Och så frågar hon om adressen, om den stämde. Och jag liksom, de hade allt. Alltså det var så jävla skönt. Och sen var det liksom, skulle vi beställa en bil till sjukhuset? Och så tänker inte jag mig färg. Och så sa jag, i Kristianstad, var någonstans? I Kristianstad. Kristianstads sjukhus. Till 10 i 9. Och så frågar hon, är du från den här adressen? Och då, ja, det stämmer jättebra. Åker du själv? Ja. Och så sa jag, ingen rullstol och ingen rollator. Jag sa bara så att hon sa hej. För jag skulle lätt kunna tagit rollator. Man vet ju inte, jag kanske har svårt att få gå i vanliga fall. Man vet ju inte. Så de inte behöver ta en lastbil liksom. Så jag kan bara få en liten bil istället för en buss.
Den här gula bussarna, regionbussarna. Det är sådana gula. Ja, men det var jätteskönt att kunna beställa det. Det var faktiskt det. Men det är bara det att jag vet inte om jag orkar duscha där på morgonen. Så jag tror att jag bara slappar lite med mitt hår lite. Eventuellt tar en plastpåse, den som jag inte tycker om, engångs. Till den situationen och blöta mitt hår ändå. Och sen tar och gnider. Faktiskt på torsdagen där. Jämte till sjukhuset. Precis som det ser ut sen ska jag bara hem om inte min kontaktperson, min god man, kan hjälpa mig till polisen. Tänkte ta två flugor i en smäll där. Och fråga dig också jämte till när jag beställde den här bilen. Ska du ha hem också? Nej, där klarar jag mig själv. Men där var jag helt inställd på att jag skulle gå hem från sjukhuset också. Men i och med att jag vill hämta ut mitt legitimation och pass. Så ja. Men min god man har inte hört av sig idag. Hon skulle försöka komma över idag. Och kolla jämte till de här duschgrejerna. Kolla min midjeväska och liten den är. Det var ett fiasko det där. Men jag behåller den faktiskt för den är jättefin. Jag får ner hörlurarna, jag får ner mobilen. Jag har näsdroppar, jag har Lypsyl, jag har mitt krimskrams som jag känner att jag vill ha. Nej, men jag har det jag vill ha i. Legitimation. Mitt kort så att jag kan betala mat och sådana grejer. Faktiskt. När vi var på sjukhuset igår så sa jag till mamma, där är sådana, de grillar mackor ju för över 60 spänn med lite sallad till. Salladen var inget. Ingenting att hänga upp i julgranen i. Absolut inte. Det var ingen hejdare. Och sen. Vi tog mackorna. Alltså de kostar, men fy fan vad de var goda. Alltså det var värt varenda krona ska jag säga. Och jag äter inte varm tomat på så sätt. Men detta var gott. Men sen var jag också hungrig för jag kunde inte äta på morgonen. Det gick ju inte. Jag var jättenervös. Jag visste ju inte. Alltså så här. Men ja. Jag känner nu att jag har hållit på lite här faktiskt. Nu börjar jag. Det tryter här. Men jag ska faktiskt fortsätta. Jag ska kämpa in i kaklet. Nej men alltså jag ska fortsätta lite till. Jag ska fixa till det här armbandet. För jag tyckte väldigt mycket om det. Jag ska sätta gummiband i. Och sen ska jag sitta och sortera mer pärlor. Och bara sitta och lyssna på någonting. Bara så random stuff faktiskt. Det ska faktiskt bli väldigt skönt att bara kunna få göra det. Och sen, vad är det jag har gjort idag? Jämt till min planering. Jag fick dem suga av mina kalsonger utöver. Så det blev ju något extra där. Men jag har ätit frukost. Det är väldigt viktigt. Oavsett, men jag känner att det är ännu viktigare nu. Och sen var det dagbok, pärla. Det är de tre viktigaste. Och sen vill jag börja med någon typ av avslappning, någon typ av yoga så jag rör mig lite så här. Så ska vi fixa med ett rullband så fort som möjligt också. Ett lite mindre rullband som är lätt att ta fram. Eventuellt att det ska stå framme någonstans i stora rummet här. Det kanske kan stå där i. Men ändå inte. I alla fall så att jag kan. Jag har ett litet glapp här mellan shortsen och. Eller bulvan. Heter det bulvan? När man har utan. Eller ut i soffan. Jag vill säga shorts. Jag vet inte varför. I alla fall så. Det är ett glapp där. Där skulle rullbandet faktiskt kunna få stå. Men handtaget kommer ju.
Och blev väldigt irriterande. Och handtaget vill jag inte ha in mot väggen. Det var jag ju ut mot. Så jag kan ha mobilen här på bordet och sitta och titta eller gå och titta på någonting under tiden, eventuellt på TV:n. Men det skulle ju inte varit. För soffasituationen, jag vill ju jättegärna köpa mig en soffa. Den får fanta mig vänta ett tag till. Nu är vi här jämt till denna processen. Jag får tänka lite mer på mig själv, jämt till min kropp, vad jag skulle behöva. Och lite så här, som den nu som, jag kommer inte gå en promenad idag för att jag var på sjukhuset. Jag känner att, jo, det här måste jag vila. Här är det liksom. Men jag tänkte faktiskt se om vi kan ta och kolla upp frisören på lördag. Och köra ner om, för jag vill ändå ut på lördag. Efter vi har käkat lunch. Så vi gör tidsfördriv om väder tillåter naturligtvis. Vi får hålla det lite öppet där. Men det är en plan. Annars hade jag velat gå en promenad här i området. Men det, jag vill ju kolla upp där. Bara för att kolla upp. Eventuellt gå in på något apotek och köpa fler sådana i storleken mindre om de har. Annars blir det ju sådana man får klippa. Faktiskt. Jag vet inte vilken storlek jag fick på den här, men det ser ut en helt slö här. Faktiskt. Jag skulle ha, vill ha lite tajtare. Jag vill faktiskt ha det. Jag vill att det ska sitta. Så. Jag vet inte om jag skulle kunna tagit L. Vad kan jag skulle ha gjort där? Eller så hålla den ner kanske. Det är så svårt. Det är därför jag ville följa med. Eller vara med och köpa de här. Och visa liksom. Om hon vill, vill att jag ska ta av den så kommer jag göra det. Men jag kommer säga att det är väldigt blodigt här. Det är ju det. Så. Men jag ska pärla lite. Jag ska faktiskt göra det. Jag är lite inne på att fixa med mina naglar. För jag har nagelsätt här som jag är så jäkla sugen på att ta. Alltså faktiskt. Men sen är det här att jag orkar ju inte sitta och fila ner dem. Jämt till mina naglar så som det ser ut som att det är. För det är ju riktiga låtsasnaglar. Jag kan faktiskt visa dem lite snabbt. Här har jag lite olika. Det är ju de jag tänker mig nu. Faktiskt. Men de kan jag inte fila ner jämt till mina naglar. Så de kommer ju bli tjocka. Faktiskt. Alltså min mage, fan. Alltså ni som har mens regelbundet. Alltså credit till er alltså. Shit på fritt. Aj, aj, aj. Här verkar det bara vara till en hand. 12 stycken. Var är här? Var är här 12 någonstans? Är jag under till också? Nej. Är den för stor? Den var för stor. Nu sitter jag och pillar med det här helt plötsligt. Denna var perfekt. Oh my god. Den är faktiskt rätt fina faktiskt. Där. Ja. Maybe, maybe. Här är faktiskt nummer i också. 4. Jag tror jag har ställt 4 på den andra också. Ja, inget. Oj, den var svår att se. Den andra var ju bara. Såg ju bara. Det är storlek 6 på den. Men den kan inte vara större. Nej, den är fanta mig mindre. Den är till den. Men här fattas. Här fattas faktiskt. Det blir bara mindre och mindre också. Det här är faktiskt inte till en hel hand. Vad tråkigt. Vad synd. Jag ville verkligen ha dessa. Då kanske jag tar för att ta lite random stuff då. Det är jag jätteduktig på. Faktiskt, det bryr jag inte göra mig om. Faktiskt.
Och sen har vi dem som jag köpte nu. De är jämte till mina naglar. Och de ska jag sätta lite för högt upp så jag kan fila dem. Eventuellt så klipper de lite på här. Jag kan visa på den här. Här var den. Klipper den lite här in. För att den ska bli konstig. För att jag ska kunna fila här också. För att annars kommer mitt skinn i vägen. Det är svårt att komma åt. Så det är tanken med dem. Med de naglarna. Dessa naglarna var självhäftande. Jag hatade dessa. Jag vet inte. Dessa kan jag ju ta faktiskt till helgen. Med dem. Med klister. Faktiskt. Några stycken. Men dessa är så tjocka. Jag tyckte inte. Sitta fast också. Jag fick nästan lite panik över dem. Ska kolla instruktionsboken här. Här. Jag hittar faktiskt direkt nästan till. Med en liten text. För längre hållbarhet. Persera. För siktigt på naglan några. Åh, mamma. Så, ja, nu ringde mamma också. Jag hämtade till inköpslistan inför imorgon. Jag sa till om flera kinderägg. Binder bland annat, nu när jag fått min mens. Vad var det mer jag beställde av henne? Själv. Läkoreal. Det går åt lite läkoreal fortfarande faktiskt. Och det är också bra att bara ha hemma. Utöver liksom. Ibland kan jag tycka att jag blir väldigt torg i flabben. Och då är det bara att ta en sån. Faktiskt. Och jag kunde bli väldigt torr lite överallt nu. Till medicineringen också. Men i alla fall, här har vi de självhäftande. Och de jag inte var jätteöverens med. Jag läste ju på innehållsförteckningen när mamma ringde. Jag blev ju avbruten där. Där svenska. För längre hållbarhet. Pressa försiktigt på naglen och gånger per dag. Okej, det var det jag inte tyckte om, att jag ska liksom gå runt och trycka på dem så här lite då och då under dagarna. Bara för att de skulle bli bättre på. Det tyckte jag inte om. Det är ingenting jag måste. Alltså, när jag har en nagel så ska den sitta kvar. Och ni hör hur jag läser också. Jag hatar detta stakandet. Det är det värsta jag vet. Om det har varit i kontakt med vatten. För att avlägsna håll under vatten 10-15 per. Om jag förstår detta rätt så får jag inte ha dem under vatten mer än 10-15 minuter per dag. Och det är skitsvårt. Jag går ju på skithuset och tvättar av händerna. Jag diskar för hand. Så det är därför jag inte tyckte om de här. Men de skulle jag kunna i så fall kunna utnyttja till helgen. Bara för att använda upp dem. Faktiskt. Så imorgon kväll skulle jag kunna trycka på de här. Fixa med naglarna. Så imorgon kväll. Antingen strax innan dusch. Så jag har dem på mig. De får jag vänta med.
till de naglarna. Och så kan jag måla de naglarna gula. Med tipparna faktiskt. Det går alldeles utmärkt. Nej, det... Nej. Jag trivs inte riktigt med dem heller. Så jag... jag tror nog att jag kommer få lite spel på dem faktiskt. Men så har jag använt dem. De har kostat mig pengar. Och lite så. Men det är att man ska gå och trycka på dem lite då och då för att de ska hålla bättre. Alltså dra åt helvete. Vad är det för skit ni har gjort? Jag klagar inte på H&M. Det är inte deras så. Men de som har gjort produkten. Vad är det för skit ni har gjort? Alltså seriöst. Nej, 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 nej. Det är inte okej. Okay. Absolut inte. Så, men då börjar vi väl med kanske med nagelsituationen redan nu då. För jag har ju dessa. Jag har de här. Jag har ett till paket av de här. Jag får inte tag på de här i Kristianstad tror jag. Tror inte det. Så jag får ju preppa upp. Och sen finns det andra naglar man kan beställa hem. Som är ju också med klister. Man sätter på en dubbelhäftande grej på naglar som inte ska få förstöra naglen. Och sen sätter man naglen på och så ska man trycka och så ska den vara kvar där en hel månad. Sen vet jag inte hur, mina naglar kommer att bli sämre i kvalitet jämt till processen. Så de kanske lossnar på grund av det. Och det är inte helt omöjligt. Gud, slem. Jag vet inte om jag har varit med om det. Att naglar har släppt. På grund av situation. Jag har bara fått naglar som har varit till extremt tjocka. Jag klarar inte av det. Det ska vara tunt. Det ska vara något. Alltså liksom så här. När jag gjorde hemma hos en privat för många år sedan. Jag klarar ju inte, alltså jag hade ont i magen. Magkänslan sa nej. Så jag fick faktiskt pengarna tillbaka. Och sen gick jag inte till händerna med. De var alldeles för tjocka. Alldeles för tjocka. Men jag använder dem dessa. Och sen målar jag dem. Imorgon fixar jag med det. Så kommer jag tillbaka till påsken helt enkelt. På lördag. För jag tar paus imorgon. Och så ska vi försöka redigera en video idag också. Senare. Efter maten kanske. Nu ska jag egentligen ha stretchat. Men jag hoppar faktiskt över det idag. Och satsar på det imorgon istället. För idag är det fucking en vilodag. Jag är ändå. Fixar mina boxershorts. Jag har skrivit dagbok. Jag ska fixa med min lite pärlor nu. Jag ska sätta klockan på 20 minuter. Jag ska ta en ny huvudvärkstablett. För den vibrerar till nu. Så ja. Nej men alltså ja. Jag kommer att låta dem vara kvar här. Hade vi lite grejer här i. Så som. Nej. Det var så av nagellacket helt enkelt. Absolut. Och så sparar vi det här till nästa gång. Jag ska fixa med naglarna helt enkelt. Ja. Nej men jag är taggad. Jag är faktiskt där. Jag är faktiskt där. Peace out. Vi ses på lördag.